the ring to the red corner, his opponent from Finland, the Iron Bull, Topi Hällinen. Ringen och redo att äntra den kommer här nu Topi Hällinen, och vi är alltså i en semifinal som heter duga. Ja, verkligen. Är du nervös igen? Ja, nu är du nervös. Och se hur Topi har återhämtat sig här efter den hårda fighten. Under K1 rules. Introducing first the fighter standing in the blue corner wearing blue with gold trim representing Valentino Boxing Camp. This man weighed in at 92 kilos. He holds a professional record of 22 wins, including 5 wins by knockout, with 5 losses and 2 draws. From Sweden, the 5-time Swedish Muay Thai champion, Ulrik Hahn, the Pretty Boy, Nordstrand. Ja, nu har han hela folket bakom sig i det här ögonblicket. Alla som tror på detta. 30 år gammal alltså är han här nu. Och vår sista hopp att kvalificera oss vidare. Rickard Nordstrand. From Finland, the 4-time Finnish champion, the Iron Bull. Topi Hällinen! Den finska tjuren. Ja. Ja, och där har ni honom. Åldern på sin sida alltså, men kilorna är de samma och vikten är de samma, menar jag. Och längden, ja, där har Hällinen några centimeter till godo. Och så snyggt. Gör de den där gesten igen? Ja. Gillar den lite? Ja, det gör jag med. Det ser ju... Det är riktiga sportsmän det här. Det är heder till varann innan det brakar loss, och sen så gör vi vad vi kan för att ta ut varann under några minuter. Och sen är de kompisar igen. Och han börjar vänt. Höger hand, höger fot för Rickard. Men som vi har sett så byter han ju som det passar honom. Men det är Hällinen vassast. Ja. Nordiska inbördeskriget. Ja. Och givetvis massor med prestige med i ett sånt här möte. Men det är ju lite grann vad det handlar om. Det är synd att det inte är finalen. Ja, det är det ju. Men jag håller ju tummarna för Rickard här och hoppas på att se honom i finalen. Men med tanke menar jag på att det är det skandinaviska kvalificeringsområdet. Ja, precis. Ja, det skulle ju vara kul att se två skandinaver i final. Oh! Han var bra med högen 2 gånger, finländare. Ja, Topi har träffat bäst här i öppningen av fighten. Ja, Rickard är lite trögstartad som han var i förra matchen också. Man kan ju alltid hoppas på att få en liknande utveckling. Jag tror lite om hans stil. Han öppnar lite lugnt, håller igen lite och sådär. Och där kom han in bra. Han bra i kroppen också. Där. Och la han den sparken upp i mellangärdet, annars har det varit mest boxning faktiskt i upptakten. Rickard ser ut som han håller igen lite. Alltså. Han måste släppa loss lite här nu.
återvänder han till Southpå. Ja, där nu träffar han bra. Bra tungt där. På vänsterhanden. Han låses upp ganska effektivt och ganska skickligt av Helin. Ja. Ja, det är klass på de här grabbarna. Får ordra sin hörna här, Rickard, att han inte ska låsa upp i närkampen utan mer släppa loss händerna. Det tycker jag också att han ska göra. Ja, okej. Okay. Ligger nog en del i det kanske. Han för matchen i det här läget. Han tar kampen till Helin. Satsa vilt, Rickard. Han känner väl att han hade för dålig utdelning i början av ronden, men han har ju jämnat ut det ganska betydligt. Och det är slutsekunder på denna inledningsrond. Ja, vad säger vi? Ja, det var en svår dömrond där som de tidigare var ganska... Jag tyckte Toppe tog hem den första delen av det. Men det är Rickard som ligger på och... Och sådär. Så jag vet inte, jag ska nog oavgjord ronda i min scorebook. Det låter bra, den köper vi. Samtidigt som vi ser hur Elin vänder på steken och pressar Rickard för ringarna. Men här blir det ganska tillkrånglade situationer. Ja, de kommer lite för nära varandra och clinchar upp istället för kanske när de kommer in i närkampen att ta ett steg tillbaka och släppa loss händerna. Ja. Men... Ja, Rickard satsar ju ganska vilt här när han går in här. Lite för vilt. Ja, jag tror det. Han, större precision hade ju hjälpt honom bättre. Sista instruktionerna i denna rondpaus. Och här är man snabbare och bättre ut ur ringen. Och vår ringdomare, Marco Nieminen som jag tror det är, har haft ett digert jobb denna afton. Ja. Fått slita i varenda match här nu under turneringen. Jag tycker han är mycket, riktigt bra domare faktiskt. Ja, visst. Han har koll på bitarna. Mycket bra domare. Ja, och vilka slagväxlingar! Nu släpper Rickard händerna totalt här. Båda bangar oss med båda nävar. Tå mot tå. Kommer en hög spark. Ingen större effekt och så är man där inne i alldeles för tajt nätkamp som blev låst istället. Men det är urladdning. Ja. Det känns som Rickard är starkare i närkamperna, men han måste släppa loss där lite. Där kommer nu, han. Nu börjar han. Dubbel. Där. Titter med knäna och så har han läge. Han är på gång här. Oj, där drar han. Där ja, fortsätt. Urstark. Oj, vad han. Halkar han. Vilket utbyt. Visst, i ett läge när han precis hade fått grepp om det hela så halkar han omkull i finska ringhörnans vatten. Och Helin verkade faktiskt lite konfunderad över att det kom så mycket. Ja. Det här gör ju sitt i domarböckerna också, va? Att han håller som press. Nej, switchar en stance igen. Och lite rött över vänster ögonbryn. Och där. Och river han med sig Helin för att få honom i ny position och kunna lossa iväg. Du ser upp över vänster ögonbryn. Är det någonting som ser ut som ihop, man kanske har en spricka med Rickard? Och det vore ju väldigt illa. Åh, den var tung! Den var tung! Och där kommer räkningen. Och vad vast han körde upp det knät. Nu ska han ligga på här och slå, jobba i kroppen. Det där, jag tog hål på honom direkt här. Men samtidigt prövar han den. Han har fått något kast på armbågen, Rickard. Eller blod från någon annanstans. Ja, det kan vara... Det kan, ja. Det är ju inte ut som Helin blöder och där svarar med en bra höger. Snacka om att tända sin publik. Nu hör man publiken. Det är ruggigt.
det är med nävarna. Han har gjort det tunga jobbet även i denna ronden. Ja. Det, är det här var massivt. Ja, ja. Det här ronden tog han ju stort, Rickard. Han börjar mixa upp lite saker, knän och de här sidor, de här rycken han drar i nacken och sparkarna, så det är då han får utdelning, Rickard. Ja, han ställer upp finländarna på något vis med det där. Och för sen är han beredd själv att ösa på, ja. Han har kraften till att göra det. Ja, precis. Han är ju vansinnigt vältränad, ja. Alltså. Ja, det är kul att se sådana här idrottsmän med båda i formen av deras liv, och går in och fightas stenhårt här. Alltså. Ja, det här är verkligen, verkligen en grabb som ger fog för uttrycket ge järnet. En riktig svensk tiger här. Okej, tredje, potentiellt sista ronden. Knät som... Ja, den var ruggig. Okej, box. Ja, direkt in. Fort förflyttade sig in för att dra den högen över, och han gjorde det mycket bra. Nu blir det tillkrånglat här. Ja, bra vänsterjobb av Topi Elin, och där också en bra höger. Träffar han bra i den här kampen. Med vänster hand, men det är så tajt, så hårt. Och hopplöst. Nu switchar han stans igen här. Ja, han har lite grann tappat greppet här. Ja. Han ser lite trött ut, alltså. Det gör båda, kan jag säga. Ja, det måste ju ta på dem, för det är ju en enorma urladdning här. Väldigt snyggt i kroppen! Vad snyggt! Ruggigt! Och det är andra nedslagningen, andra räkningen. Och nu är hela svenska gänget uppe i ringhörnan. Jag ser upp nu, gubbar, så lite fånga onödiga varningar ner med er. Kan han göra om det här? Det är underskattat kroppsslag, alltså. Det är oerhört effektivt. Ja, och jag måste sitta här, jag menar, som boxningsexpert och säga att Jesus, I like it. Det är ju en boxningsfight. De bara slänger in en fot här och där, men i övrigt är det ju boxning. Ja. Ja, det är en sån ruggig fysisk urladdning. Om det här skulle gå till en fjärde rond, har de krafter kvar, frågar man sig. Ja, det är frågan, men... Åh, det kom den! Ja, Rickard, han satsar verkligen allt på alla serier. Helt otroligt att han orkar. Han är så nära och han laddar ju väldigt vackert i kroppen förut. Och det här var ju mycket nära att den vänstern också hade suttit. Och den bara kommer lite lägre, så... Men vilken kämpe den här finländaren är, alltså. Han ger inte slaget förlora. Richard. Och det är sekunder kvar av denna tredje rond. Och så prövar han en backhand, men som tur var. Med på noterna där. Ja. Oh. Han ska ha det, va? Ja, absolut. Men du, vilka krig. Två såna här ursinniga krig. Vad finns kvar i kroppen till en final? Ja, det är det man undrar. Det är nog väldigt viktigt här för vinnaren att ladda om batterierna. Och... Där skallar de ihop också. Ja, där är nära att få elektrierna. Ja, han är ju inte nere egentligen. Så där är den där. Oj, det är vilken tur han är. Den lilla duckningen där. All right, man kallar på dem. Varslar det bra eller dåligt?
Vi får se. Buffer på väg in i ringen. Domslutet. Ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecards for decision. All three judges score this contest by unanimous decision. And now advancing to the finals from Sweden. Yes, sir. Rickard, the Pretty Boy Nordstrand. The Pretty Boy Nordstrand har klippt det och går till final. Och det gör han på en strålande tuff insats. Men frågan är hur mycket kraft har han spenderat? Det är väl en av de frågor som Ian antagligen skickar vidare. Och där ser ni nu scorecarden. Vår tablå som visar framme i final. Second fight of the tournament semifinals. Coming to the ring to the blue corner from the Netherlands. Errol Bone Crusher Zimmerman. Rickard, återigen, vilken fight! Ja, nu känns det lite bättre, absolut. Men det är så svårt att köra turneringen, men man måste alltid tänka på att spara sig lite sådär. Ja, precis. Vad visste du? Kände du till någonting om Toppe innan det här? Ja, vi hade tränat tillsammans och sparat lite sådär. Så hade du gjort. Ja, så du kände till hans taktik lite? Ja, det gjorde. Vi kände till varandra ganska bra båda två. Ja, det kändes som att du fick bäst utdelning där i närkampen och i boxningen. Ja, så det har gått min väg. Hoppas att jag håller hela. Okej. Tack så mycket, Rickard. Lycka till.